Första kvällen, pojkar. Finns inget viktigare. Sätt det hela sommaren. Amen på det. Välkomna till Gröna Lund, Stockholms enda nöjesfärg. Shut up! Play my part, and you play your game. You give love. Finns inte en endaste del av mig som skulle lita på dig. Det är smart det. Jag vill tillhöra dig under vilka villkor som helst. Ninni Nilsson, vinka om du hör mig så flyger jag upp till ditt fönster. Jag sjunker här till botten med familj. En skakar hand med en tattare. Vi ser hur bräcklig du är, Katarina Nilsson. Tattarna betalar när tattarna ska. Annars kommer tattarna dö.